Ja, hallå och välkomna till ännu ett resultat av semifinal i Emione Song Contest. Och detta är Emione Song Contest 2. Exempel, vi har lite nya personer med. Vi har med Harine för första gången tillbaka igen. Vilka mer hade vi? Leo, helt ny i tävlingen, och Johan. Välkomna till er. Får se hur bra det går för er ikväll, eller om ni kanske åker ut. Det får vi ju se. Men lycka till allihopa. För nu ska jag presentera resultatet. Men innan jag börjar så ska jag fortfarande förklara hur det kommer gå till. Resultatet kommer gå till så här att först så kommer ni se, jag kan trycka upp här direkt. Först kommer ni se så här en eld och så står det första eller andra i. Det innebär vart ni har slumpats, de låtarna som har gått vidare till final, vart de har slumpats någonstans att hamna i finalen, om de ska starta i första halvan eller andra halvan. På så sätt kan jag inte fuska och sätta typ låtar jag själv tycker om på bra startnummer typ. Inte för att jag gör det ändå, men ja. Så att det är det. Och sen att det här har ett draktema och How to Train Your Dragon-tema, det är tack vare vår förra vinnare, Emma, som har valt det. Så att det är därför vi har det. Så att den som vinner hela omgången får faktiskt bestämma vad för tema jag ska försöka göra på mina presentationer. Så det är väl lite roligt. Men nu tänkte jag dra igång. Alla 10 bidrag som har gått till final. Det är 10 ikväll som kommer gå till final. 5 åker ut. Och ja, vad var det jag skulle säga där? Jo, att alla 10 bidragen kommer läsas upp utan inbördes ordning. Det är inte så som resultatet har blivit i den ordningen som de läses upp, utan det är bara så där för att det ska bli, ja, där har jag mixat och så för att det ska bli lite mer spännande. Så är ni redo så kan vi köra igång. Woho! Först och främst ska jag fortsätta med min tradition. Jag ska dricka vatten innan jag börjar presentera för jag blir så torr i munnen när jag ska förklara för er. Då kör vi, då dricker vi vatten. Ja, sådär. Då börjar vi med det första bidraget som har gått till finalen är melodi nummer 13, David Bowie. Grattis! Då går vi vidare till nästa. Och du sa det första halvan, först och främst. Så. Nu går vi till bidrag 2, eller nästa bidrag som går till finalen, det andra bidraget. Har hamnat i andra halvan av finalen. Det bidraget är melodi nummer 3, Anne och Nancy Wilson. Yes, och det tredje bidraget kommer hamna i första halvan. Och det har blivit melodi nummer 11, Bad Meets Evil. Ja, feat. Eminem och Royce 5-9 typ. Jag orkar inte. Då går vi vidare. Fjärde melodin som har gått vidare till final ikväll är, ja, först och främst, den kommer gå ut i första halvan. Men fjärde melodin som har gått ut, eller som har gått vidare till final, är melodi nummer 2, Gym Class Heroes feat. Adam Levine. Wow! Grattis! Ja, då har vi snart kommit halvvägs. Andra halvan kommer nästa bidrag gå ut i, det femte bidraget. Och det är melodi nummer 9, Roxette. Så då har vi hälften av låtarna vidare där och det är fortfarande 10 bidrag som sitter och förväntansfullt väntar här i Green Room på att gå vidare. Men tyvärr, 5 av er kommer inte göra det. Synd. Jag vet hur det känns. För jag skulle åkt ut båda gångerna förra gången. Ja, nu går vi vidare. Nästa låt, det sjätte bidraget till final, kommer att hamna i andra halvan. Och det är melodi nummer 5 med Elisa. Eller Eliza. Ja, sjunde bidraget ikväll som går till final kommer hamna i första halvan. Och det är melodi nummer 8, MNDR, eller MNDR. Så, då har vi tre bidrag kvar som ska till final. Nästa bidrag kommer hamna i andra halvan av finalen. Och det är melodi nummer 14, OK Go, eller Pokémon Go. Okej, det var inte roligt, men ja. Så går vi vidare med
nionde bidraget till final har hamnat i första halvan. Och det är melodi nummer ett med Matey Notes, eller Matey Notes eller någonting. Så där, grattis till dig. Och då ser vi att vi har bara ett bidrag kvar som ska till final, och det kommer hamna i första halvan. Och de bidragen det står mellan är melodi nummer 4 med Nicki Minaj, melodi nummer 6 Waves eller Waves, melodi nummer 7 Peter Benz eller Peter Benze, melodi nummer 10 Jane eller Jain. Jag gillar att det finns hur många uttal som helst på de här artisterna, men det är helt okej. Melodi nummer 12 In Flames eller In Flames. Nej. Och melodi nummer 15 Steven. Det var väl den lättaste att säga av allihopa. Tionde och sista bidraget som har gått till final ikväll är faktiskt melodi nummer, tror vi väl, 15 med Steven. Grattis! Då ska vi bara presentera slutresultatet mellan de utslagna bidragen. Jag kan avslöja att ett av bidragen är diskat, så att det skulle ha gått vidare, så att en av dessa finalisterna skulle inte ha gått till final ikväll. Men så är det. Och blir man diskad så halveras ens totalpoäng, men man får ändå en slut, alltså det säger, får man 95 poäng och så får man hälften av, alltså halveras poängen, och man ändå hamnar på topp 10 så blir man utslagen. Så att man blir utslagen oavsett om man inte röstar, så ni vet det. Så vi kan se om någon av dessa har slagit sig in på topp 10. Eller i alla fall den som har åkt ut. De fyra andra har inte varit inne på topp 10 helt enkelt. Plats 15 ikväll kan vi börja med. Det var melodi nummer 4, Nicki Minaj. Plats 14 ikväll, eller ja, denna vecka, inte bara ikväll, men ja, var melodi nummer 12, In Flames. Och sen 13:e plats, nu hade jag inte koll här, men jag tror att det ska vara melodi nummer 6, ja det är, ja. Waves. På 12:e plats då, melodi nummer 10 med Jane. Och så ska vi se, då är det bara det diskade bidraget kvar helt enkelt. Har det kommit in på topp 10 eller inte? Tack vare att jag halverade poängen som straff. Den hamnade Peter Benz med Cheap Thrills piano covern när han stampade i golvet, väldigt fint. Hamnade faktiskt på plats 11, så det hade, alltså hade du röstat så hade du gått vidare oavsett, du hade inte kunnat putta ner dig själv med dina egna poäng. Men det är lite synd. Rösta nästa gång istället. Och där, wohohoho, då har vi klart vilka 10 bidrag som har gått till final denna veckan. Grattis till alla finalister, vi syns i finalen. Och tills dess, håll utkik ikväll. Semi 2 kommer komma upp, den är redan fixad och så. Jag ska bara orka lägga upp den, men det kommer, jag lovar. Så håll utkik efter den och så ses vi nästa vecka igen. Ha det bra! Woohoo!